I en stor burk innehåller 250 karameller som har samma form men olika smak. Det finns hallon, citron och lakrits. Evi vill veta hur många hallonkarameller det finns i burken. Beskriv hur hon kan göra utan att undersöka hela burken. Ja, vad skulle kunna jag göra? Jag skulle, om jag är Evi, så jag skulle bestämma antingen jag kanske tar 10% av 250. Det betyder jag tar en tiondel av 25. Är 250, då är det 25 stycken. Jag tar 25 stycken. Och sen räknar jag det. Hur många som är hallon, hur många som är citron och hur många som är lakrits. Okej. Så till exempel i den här 25 så ser jag att det är 7 stycken hallon. Och sen 9 stycken vad är citron. Och den som är kvar är ju 25, 16 plus 9 igen stycken som är lakrits. Så kan jag ta redan där. Hur många är det? Så 7 av 25 multiplicerar med 250. Då vet jag redan hur många är det. Så har jag 10 där. Det här är 10. Så har jag 70 stycken i burken till exempel. 70 där. Och då har jag 90 där. Och sen 90 där också. Då är det 250. Om den ändras till exempel istället då. Av 7 stycken så fick jag 11 stycken där. Och sen 3 stycken i lakrits. Så har jag redan 14. Då var det bara 11 som är. Eller 5 stycken kanske lakrits. Jag tar bort det. Jag ska ändra. 5 stycken lakrits, därför det är inte så många som gillar lakrits, så kanske det blir mycket, mycket mindre. 5, inte 11. Och då har jag 16 redan, så det är bara 9 kvar. Citron. Och då vet jag att det är 110, sen vi har 90. Och sen vi har 50 i hela burken då. Så det beror på vad det är. Vill man ha lite noggrannare så 20% kanske är det okej. Men 10% räcker.